Hej allesammans! Ja, just nu så är det torsdag och jag är ledig idag. Och därför tänkte jag att jag ska påbörja en helgvlogg helt enkelt. Jag vet att ni älskar mina helgvloggar, alltså många av er bara jag lever för dina helgvloggar! Och det är ju jättekul att höra. men jag tycker det är så svårt att helgvlogga när jag inte har några planer. Men nu känner jag mig skyldig. Nu känner jag att nu måste jag göra en helgvlogg. Så jag gör det. Det är helt enkelt torsdag idag som sagt. Imorgon så har jag lite skolarbete att göra med min basgrupp. Men sen är det helg. Och jag har ingenting planerat tyvärr. Ingenting kul. Men ni får följa med mig i alla fall. Se hur det går. Jag ska om en halvtimme börja ta hand om allt det här. En massa tvätt. Förlåt för att ni ser min BH. Jag har alldeles precis spelat in en video faktiskt. En typ tag som jag döper till fem saker tag. Ni får se den på kanalen. Ni kanske har märkt att jag använder en selfie stick. Yes, det gör jag. Och jag använder min gamla lilla vloggkamera också. Den blåa. Så därför är det lite sämre kvalitet. Denna videon än vad det är i mina andra videos. Men jag orkar inte vlogga med min stora kamera. Den är ganska jobbig och sådär att ta med sig. Plus att jag vill testa min selfie stick. Så och jag kan inte ha den stora kameran på selfie sticken. No way. Nu så ska jag faktiskt försöka hinna med att spela in en till video. Innan jag ska ner och tvätta. Jag ska spela in min sminkkollektion. Och jag vet att jag sa typ i förra vloggen. Den långa vloggen, veckovloggen, att jag spelade in den, och det gjorde jag, men jag råkade radera den. Så jag får spela in den igen helt enkelt, inte hela världen. Så ja, nu så ska jag sätta i ordning kameran, den stora kameran och stativet, och börja spela in min sminkkollektion. Så vi hörs lite senare. Hej igen, nu har jag precis varit nere med första lasset med tvätt. Är det bara jag som typ älskar att tvätta? Alltså det är inte kul att tvätta, men känslan av att en massa jävla äcklig smutstvätt blir ren igen och luktar gott, det gör mig typ glad. Jag älskar att tvätta just av den anledningen, för att jag tvättar typ en gång i månaden. Jag har väldigt mycket kläder, väldigt mycket underkläder också, men jag tvättar en gång i månaden typ. Och det är också för att det är så himla lång väntetid på att få en tvätttid i mitt hus. Det verkar inte som att någon i detta huset har en egen tvättmaskin, för typ alla utnyttjar tvättstugan. Och jag har en tvättstuga, så det är nästan alltid minst en veckas väntetid. Så man måste vara ute i god tid när man väl vill boka. Så därför tvättar jag typ en gång i månaden. Och då är det väldigt mycket tvätt som ska tvättas när jag väl tvättar. Ja. Ja. Så nu så tänkte jag faktiskt ta att bege mig. Nu så tänker jag typ ta och gå till affären. Jag måste köpa bröd, för jag har inget bröd. Och jag har blivit helt hooked på ICAs egna sallader. Alltså, den här plockesalladen, ni vet. Alltså att man går och plockar och gör sin egen sallad i affären. Jag älskar att göra det, jag tycker det är så jävla gott. Så jag ska nu ta och göra det nu faktiskt. Och dra på mig solglasögonen. Det är en timme ungefär tills jag ska... Jag har fått en notifikation på YouTube. Så nu så ska jag gå till affären, alltså förlåt, fokuset måste ju typ ändras hela tiden när jag går runt om massa. Så ja, nu ska jag dra på mig mina solglasögon och ta en promenad till affären i det fina vädret. Hej igen! Gud vad jag säger det hela tiden. nu har jag precis kommit tillbaka från ICA och jag har köpt sallad. Det blir en liten burk idag, jag är inte jättehungrig. Med vitlöksdressing som är så jävla god. Med yoghurt och citron. Alltså jag älskar den när jag bara dränker salladen i det. Det gör ju så att jag tar bort typ allt det nyttiga med en sallad, men ändå. Sen har jag också köpt en Boost. Billig energidryck, men jag ville ha det. Jag har precis dragit av mina lösögonfransar också. För de typ fick mina ögon att tåras som in i helvete när jag gick till affären. Jag ska ta bort mitt smink sen också. Jag orkar inte ha det längre.
Jag hämtade även ut två paket, ett ifrån Ellos och ett ifrån Twilfit. Det är en BH från Twilfit och sen så är det nya gardiner faktiskt till köket och till vardagsrummet. Så det ska ni få se sen. Nu är det en halvtimme ungefär till jag ska gå ner och ta ut tvätten och stoppa i två nya laddningar. Så nu ska jag käka lite lunch och titta lite på YouTube. Så vi hörs lite senare. Nu har jag fått bort mitt smink som ni ser. Oops, kom det post. Jävla reklam. Så nu har jag tagit bort mitt smink och det är några minuter till jag ska gå ner och ta min tvätt. Just nu så sitter jag och kollar in kläder på runway.com. Ni visste att jag gjorde ett samarbete med dem för några månader sedan i januari. Jag fick hem två jackor. Och nu så ska jag få välja två plagg till som jag ska få hemskickat. Och jag tycker det är så svårt. Två plagg, alltså de har ju så himla mycket på hela hemsidan som är jättefint. Och jag försöker komma på, alltså grejen är så här, ni kanske inte vet det. Alltså förlåt, jag visar min BH hela tiden. Alltså kläder, alltså sponsrade grejer som vi youtubare får hem, de måste vi skatta för. Man deklarerar ju en gång om året. Och då måste jag, när jag deklarerar, allting som jag har fått sponsra till mig, allt det de är värda lägger jag ihop och skriver in som en inkomst på en hobbyverksamhet. Och sen så skattar jag på det helt enkelt. Så jag försöker när jag blir sponsrad att tänka efter vad jag faktiskt behöver. Jag vill inte bli sponsrad. Jag visste inte detta innan, men nu när jag vet det så försöker jag tänka efter vad jag verkligen behöver. Och liksom klicka hem vettiga saker. Runway tycker jag faktiskt är en jättebra hemsida. Så jag tänker ta detta erbjudandet nu och få hem två grejer. Jag har blivit sponsrad av New Dress, Dresslink, Sheinside. Sheinside är också bra, men det har jag har slutat samarbeta med dem nu. Men jag har typ två paket till som är på väg hem till mig från Dresslink och någon annan hemsida. Och sen efter det så tänker jag nog inte tacka ja till fler så här kinesiska hemsidor, för det är inte jättebra kvalitet på grejerna och det är onödigt att behöva skatta på plagg som ändå inte är okej, alltså är bra. Men Runway tycker jag är en bra hemsida. Det var jättebra kvalitet på jackorna jag fick hem. Så det rekommenderar jag. Samma sak med Sheinside. Sheinside har också riktigt bra kvalitet. Okej, gud vad jag babblar. Nu måste jag springa ner och ta min tvätt. 32 sekunder kvar. Så jag ska fortsätta kolla på kläderna sen här, efter jag har tagit min tvätt. Två påsar, en med handdukar och en med mörk tvätt. Ni som följer mig på Instagram, ni har nog sett en bild som jag la upp igår. Jag hade precis sorterat all tvätten. Och så hade jag fyra påsar ljustvätt och en påse mörk tvätt. Jag gillar inte mörka grejer helt enkelt. Just nu så sitter jag i mitt fönster och dricker lite Celsius och käkar lite gifflar. Så jag har lite eftermiddagsfio kan man säga. Och jag har det faktiskt riktigt jävla gött. Det är typ, solen värmer så skönt. Och ja, som ni ser så bytte jag tröja för jag var väldigt arg på den andra. Och denna är lite mer solvänlig. Ifall jag skulle få linjer eller någonting så vill jag inte ha såna linjer. Ja. Nu ska jag fortsätta fika. Kolla lite YouTube. Och sen ska jag gå ner och ta ut den sista tvätten. Sen har jag tvättat färdigt för idag. Yay! Det är det som händer just nu. Borde ha hänt mina solglasögon egentligen. Ja, ni får ha det gött. Jag är jättenöjd just nu. Jag sa ju innan att jag hämtade ut paket ifrån Ellos med gardiner bland annat. Och titta så fint! Ser ni? Jag har rosa gardiner i mitt vardagsrum nu. Och titta så fint och vårigt och... nej, titta. Bara titta. Det är jättefint. Innan hade jag dessa gardinerna. Som är liksom genomskinliga i princip. Och de släppte ju in
sjukt mycket ljus här inne, så att det blir så varmt här inne och jag kunde inte sitta här inne på eftermiddagen när solen står på. Men nu kan jag det, för nej, jag är så jävla nöjd. Och jag har bytt gardiner i köket också. Här inne blev det en grå gardin. Titta. Fönstret blev liksom mycket större. Och nu ser det ut som att den är typ lila i kameran, men den är grå. Och det blev så himla fint och jag är så jävla nöjd. Alltså jag känner mig så gammal. Jag går runt och är typ glad för att jag har tvättat och bytt gardiner idag. Ja, så är det när man är gammal, vet ni. Jag ska nog ta och hoppa in i duschen strax. Jag orkar inte, det är så tråkigt att duscha. Men jag måste i princip. Så jag ska duscha. Så, hej igen. Nu har det gått några timmar. Och jag har duschat, jag har ätit lite kvällsmat. Och sen har jag faktiskt suttit och rätt ut allting inför deklarationen. Som snart är. Jag har räknat ut precis allting jag tjänade oskattat förra året på YouTube. Och alla, ja, allt sponsrat och allt sånt. Så det är ganska skönt att det är gjort. Och jag har även räknat ut hittills för detta året också. Nu så ska jag faktiskt stänga av TVn. Och så ska jag gå in i sängen istället. Och ha datorn och bara mysa. Och ja, kolla YouTube, äta lite chips och sådär. Så vi hörs igen imorgon helt enkelt. Och då kan den här helgvloggen börja på riktigt. För det är ju faktiskt inte ens helg. Som sagt så ska jag upp imorgon vid 9 ungefär. Och sen så ska jag iväg och träffa min basgrupp. Så vi hörs imorgon. Godnatt! God morgon! Nu så är det fredag. Och det är dags att börja helgvloggen på riktigt, för nu är det ju faktiskt snart helg. Som sagt så ska jag bara iväg och träffa min basgrupp idag, lite snabbt. Och sen är det helg. Och det jag ska göra idag, jag har faktiskt lite planer nu, det är inte så jättestorslagna planer, men ändå. Efter jag har varit med min basgrupp så ska jag ta bussen in till samhället där jag växte upp och där jobbar även min pojkvän. Så jag ska ta bussen in dit och möta upp honom och så ska vi gå och golfa lite. Det är så himla fint väder så att det ska bli jättemysigt att gå runt och ta en liten golfrunda. Känns som att hallon är en bra doft idag. När det är så här fint väder. Underbart. Så jag ska helt enkelt... Ja, jag ska snart gå ner och bli upphämtad av en kompis. Så... jag ska borsta tänderna, sätta upp håret tror jag. Ni får inte följa med nu tyvärr, men ni kan följa med sen när jag ska iväg och golfa. Så ja, vi hörs igen lite senare. Hej igen allihopa, nu så kom jag precis hem igen. Så jag har precis varit på basgruppsmöte helt enkelt, som jag sa. Nu så ska jag gå och ta upp lite bröd ur frysen. Och käka lite lunch. Alltså... det verkar ju bara som att jag käkar alltså mackor alltid i mina vloggar. Jag lovar, det gör jag inte. Det gick jättebra på mötet i alla fall. Och vi har då redovisning på måndag. Det är ungefär lunchtid nu. Klockan är typ 12. Så jag ska vänta på att mina mackor tinar. Och sen vid 2:30 så ska jag ta bussen. Så ja. Jo. Nu har jag tagit på mig kläder och är redo att springa ner till bussen. Jag har bara tagit på mig lite sköna träningsbyxor. Träningsskor typ, eller joggingskor. Sen har jag på mig en sån här underställströja för att det var kallt idag som sagt. En vanlig tjocktröja. Och sen min väst. Så ifall jag blir varm sen så kan jag bara ta av mig min tjocktröja. Och ha bara underställströjan och västen så. Solglasögonen får åka på också för... som sagt, det är väldigt soligt ute och yay! Ni får helt enkelt följa med mig och min pojkvän och golfa nu, så ja, let's go!
är det lördag och jag kom precis hem från min pojkvän. Jag blev hemskjutsad av hans pappa. Och sen så har jag också varit och handlat lite på Netto. So, let's make a haul. Tamponger. Två Red Bull. Så jag älskar dessa. Jag köpte dessa på Ullared sist jag var där och nu hittar jag dem på Netto. Och detta är så gammalt av mig, men jag är seriöst lycklig för att jag hittade dessa. Det är rengöringsdukar, så det är liksom våtservetter för huset. Alltså man dammar, torkar av ytor med dessa. Så jag köpte en som doftar äpple och en som doftar citron. Och jag har redan haft två paket av sådana här äpple och jag har tagit slut på 1,5. Så jag har ett halvt paket kvar. Och jag började vara så himla, åh nej, de tar snart slut. För jag älskar dem. Och jag hittade dem på Netto, så det är awesome. Alltså, det är ju bara så, alltså först och främst så luktar de jättegott. Och det är så himla praktiskt istället för att gå blöta och trasa hela tiden när man vill damma. Det är kanske inte så miljövänligt, men jag gillar dem i alla fall. Även såna här flossing picks, heter det. Tandtråd grejer. Jag använder tandtråd alldeles för sällan, så jag tänkte börja använda det nu. För det är bra för tänderna. Och sist men inte minst så köpte jag, detta är det jag gick till Netto för, ett choklad. Och sen så ska jag faktiskt sätta mig och göra mig i ordning, för jag ska spela in ett par videos idag, tänkte jag. Vad är det nu jag ska spela in? Jo, jag ska spela in en dressing haul. Jag ska spela in en dressing haul och sen så ska jag nu spela in en tag också. Som jag blir taggad i av Sara Eriksson. Den heter 10 saker under 200 kronor. Nu så ska jag bara ta mig en Red Bull och sätta mig och sminka mig och göra mig i ordning och titta lite YouTube under tiden. Vi hörs lite senare. Hej! Nu har jag fixat mig i ordning för att spela in videos och jag får damp på mina lösögonfransar. Jag är så dålig på det! Alltså, skämtar jag ens? De vill inte stanna där de ska vara. Men det syns ju inte på långt håll, som tur är. Så ja, det får vara så. Som sagt, nu har jag fixat mig i ordning och jag skulle precis sätta igång och filma. Och så insåg jag att batteriet nästan var slut på kameran. Så jag får ladda det lite nu. Som sagt, så ska jag spela in en dressing haul och en typ tag som heter 10 saker under 200 kronor. Men nu medan batteriet laddar så tänkte jag att jag kan leta upp de där 10 sakerna och typ ta lite selfies till Instagram eller någonting, för inget bättre för mig. Jag håller även på att ladda upp en video på YouTube och det är min sminkkollektion. 16 minuter kvar, så ja, hoppas ni gillar den. Ja, som sagt, nu ska jag leta fram lite produkter och ta lite egobilder, så hörs vi sen igen. Sådär, nu har jag spelat in den första videon och nu har jag bytt outfit för att spela in nästa video. Man kan inte ha samma kläder i två videos, inte nej. Skoja. Men ja, jag har på mig min jättefina nya tröja från Dresslink. Och sen har jag träningsbyxor till det och det är ju jättefint, men ja. Life of a YouTuber, man ser inte nederdelen av min kropp ändå, så ja. Nu ska jag spela in nästa video och jag är jätteglad just nu för jag och mina tjejkompisar har börjat snacka om att vi ska hitta på någonting ikväll. Häng hos en killkompis kanske, eller bara runda. Vi vet inte än. Ja, det blir någonting av det i alla fall och det ska bli jättekul. Så. Ja, vi hörs lite senare. Ja, sen sist vi snackade så har jag hunnit duscha, sminka mig och klä på mig och även packa en väska. Jag sa ju innan att jag ska hitta på någonting med mina kompisar ikväll och det ska bli jättekul. Men vi vet inte än som sagt, men någonting ska vi göra tillsammans i alla fall. Jag har tagit på mig en outfit som förhoppningsvis kommer passa till vad vi än hittar på. Den är lite halvfestlig men ändå vardagsfin. Jag hade en fläck på detta linnet här förresten, så jag sköljde det under kranen och skrubbade med tvål och torkade med hårfönen. Så. Mm. Mitt hår är fortfarande blött. Det får själv torka. Jag ska ta bussen hem till Lina. Inte i Lund då, utan hon är hemma hos sina föräldrar. Alltså i byn där jag var igår också. Så jag ska ta bussen om en halvtimme ungefär. Och ja, så får vi se vart kvällen bär oss. Nu ska jag ta och knäcka en Red Bull och packa färdigt min väska. Och vi hörs kanske lite senare. Får se hur mycket jag filmar ikväll. Ni får ha det gött. Good morning. Ja. Idag mår jag som jag förtjänar, om man säger så. Jag mår skit idag. Jag är så himla bakis. Så det är inte ens roligt.
Men jag hade roligt igår i alla fall. Det var en sjukt rolig kväll. Och jag filmade ingenting. Men det var för att jag hade så himla roligt. Jag var i alla fall hos Lina. Åt kvällsmat där och sånt. Och sen så åkte vi hem till min killkompis. Och sen åkte vi vidare därifrån. Och drog till Helsingborg helt enkelt och festade. Lina följde inte med, men det var jag och min andra tjejkompis och våra fyra killkompisar. Tre killkompisar. Ja, det var sjukt rolig kväll. Vi dansade till klockan 4 och åt nattmat på Kebabkungen. Och sen åkte jag hem och somnade typ 5:50. Sjukt. Så jag sov i typ 5-6 timmar. Klockan är 11:20 och jag har varit på affären. Köpt lite lunch. Det blev en fräsch kycklingsallad bara med vitlöksdressing. Och så har jag ett glas. Jag har ett glas iste också. Så nu ska jag bara titta lite YouTube och käka. Så kanske jag blir lite mer människa. Annars idag så ska jag bara ta det lugnt. Jag ska till skolan imorgon för jag har en redovisning faktiskt. Så ja, jag ska läsa igenom lite allting som jag ska säga och sånt bara. Det är så det ligger till, jag är fett bakis bara. Men vi hörs lite senare. Hej igen. Ja, nu är klockan snart 13:30. Och jag tänkte faktiskt avsluta vloggen här för det är väl ganska obvious att det inte kommer att hända så mycket mer idag som är värt att se. Jag sitter just nu och tittar på Felix recenserar. Bara slötittar. Och jag har nu tagit fram mitt choklad som jag köpte igår. Som jag inte åt av. Eftersom det blev lite spontan utgång. Så ja, jag ska käka det och bara ligga i sängen. Ikväll kommer Oscar hit och det ska bli mysigt. Nu ska jag sätta mig och redigera den här vloggen tänkte jag. Om jag orkar. Så kanske den kommer upp på kanalen idag. Hoppas det. Annars kommer den upp imorgon. Men ja, jag hoppas i alla fall. Alltså förlåt för mitt utseende. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här vloggen. Och att det var roligt att följa mig denna helgen. Och förlåt att jag avslutar vloggen så här tidigt. Men som sagt, det kommer inte hända så mycket mer roligt idag. Plus att jag började ju faktiskt vlogga i torsdags redan. Så jag tycker att... Ja, som sagt, jag hoppas ni tyckte om den här helgvloggen. Ni får ha det så jättebra, så hörs vi snart igen. Hejdå!